Jag känner väl kanske ibland då att jag inte är delaktig typ de besluten som jag tror att alla andra vill att jag ska ta. Mm. Känner du dig stressad? Det är en cirkus. Det är manege. Det är en scen. Vi är här för att spela teater. Jag ska börja med att berätta en anekdot om första gången jag fick mens. Jag älskar. Att du kommer lite lätt för den positive message nej, där. Nej, nej, nej. Jag tycker det är så jävla fett att du står som en av frontfigurerna för ett feministiskt företag. Du kan lägga dig ner. Du kan vara helt avslappnad. Dina ögon stängs. 10. Mamma, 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 jag vet inte vad som händer. Det bara blöd. 9. Nej, du ska inte tro det. Jag bara, ja. 8. Gullig. 7. Varför? Jag följer att tycker tar det helt på allvar. Det är viktigt det här. 6. 5. Don't touch me like that. 4. Nej, men alltså, hon är helt annars. Gladare, tack. Jättefint. Tack så mycket.